Det känns bra. Klappar. Ska köra en till? Nej. Hej! Ivan här som spelar Nils i Jobbigt. Och nu ska jag svara på frågor. Vi kör! Jag hittade faktiskt en annons typ på Instagram. Där det stod att de sökte nya skådespelare mellan 12 och 13 år. Så då bestämde jag mig att spela in en liten video. Det stod att man skulle spela in en video om någonting roligt man hade gjort med en kompis i helgen. Så då gjorde jag det. Min pappa filmade in och sen så skickade vi in den till Jobbigt. Och sen efter lite olika auditions och grejer så kom jag med. Bam! Det finns många minnen ändå tycker jag. Ett roligt var ändå mitt första tycker jag. För då var jag väldigt nervös när jag kom hit. Det var tidigt på morgonen, jag skulle ha två heldagar i sträck. Och sen så var första jag gör i att lägga mig. Det är ett avsnitt som handlar om att Nils hade svårt att sova. Även om du får svårt att sova, försök och det är kvar ett litet tag. I natt tror jag du fixar det. Och det första jag gör är att dra ner någon lampa och bara ligger där i sängen och bara ska vrida och vända på mig. Men ja, det var ett väldigt roligt avsnitt tycker jag att spela in. Det är kul. Det är lite så här tre ord. Det är lite intensivt, det är liksom mycket manus och så som man ska lära sig. Det är jätteroligt. Ska jag använda roligt två? Nej, men det är så här roligt att träffa nya människor och umgås. Och det händer ju ganska mycket bakom kulisserna som inte ni tittare ser, va? Ett jobbigt avsnitt ligger väl mellan typ 1-3 minuter typ. Och typ 2 minuter tar 3 timmar att spela in. Det tar väldigt lång tid. Det är mycket omtagningar och olika så här brytningar. Jag gillar en sak mest av allt, det är att man kör på rull. Det är att man inte bryter, för då så blir det bäst, tycker jag. Mm. Mer jobb till klipparna, så att säga. Ett av mina favoritavsnitt, som jag själv har gjort, alltså som jag är mest nöjd med, det är det när Nils är hos veterinären. Det bästa för Majken är att somna in, men det är såklart ert beslut. Ta er tid att tänka lite på saken. Det är jag faktiskt väldigt nöjd med. Konstigt nog. Jag vet inte, det är väl inte så konstigt egentligen. Men jag är nöjd med det. För jag tyckte det blev bra. Jag hade tyckt att jag framhävde bra känslor. Så att säga. 5 snabba med Ivan. Nu kör vi. Jag är jätteredo. Middag. Smsa. Mitt rum. Svenska, engelska, spanska. Nej, jag kan inte rulla med tunga. Kan jag verkligen inte, vänta. Nej, uff. Nej, jag kan inte rulla med tungan. Det här var allt för mig. Titta på Jobbigt. Ha det googlat så ses vi. Nej, det gör vi inte igår, eller jag kanske. Vem vet, ha det bra. Hej då!